Och då går jag över till Jamboard. Eh, som jag nämnt tidigare så har jag länk, länkar från den här sidan, eh, vad heter den, eh, Lecture Media till både eh, Youtube och till sådana här Jamboards. Så att den här länken eh, till en Jamboard som jag har lagt i ett eget litet fönster är den som jag kommer att fokusera på nu en stund. Det blir alltid lite snett där för jag skriver på min platta samtidigt som jag förhoppningsvis visar det som händer på skärmen också. Okej, okay, så nu är det alltså logik som det här kapitlet handlar om. Vi har först enkel satslogik där man har AND och OR och sådana saker. Och vi har i mitten här en liten tabell. Med lite grann av syntax exempel. Så false, TRUE, alltså falskt och sant som är då basvärdena, bottenvärdena och de har lite olika syntax på olika ställen. Det är bra att ha kortfattat. Ibland skriver man 0 för false och 1 för TRUE också och annat sånt. Sen har vi då NOT, alltså icke som är en unär operator. NOT A är alltså motsatsen till A Och så har vi AND, OR och IMPLIES som binära operatorer som skrivs med en sån där liten hake uppåt eller neråt eller med ett och-tecken beroende på vad man har för syntax. Och IMPLIES som är medför att om det vänstra är sant måste det högra också vara sant. Och Den är en sån här pil som jag använder normalt sett. Och här har vi fyra stycken exempel, P1 till P4, på logiska uttryck. Det första är A och icke A. Det andra är A eller icke A. A medför B. Och sen om A och B är sant så är också B och A sant. Och Jag tänkte testa att fylla i en sån här så kallad sanningsvärdestabell för att öva lite grann. Det här är säkert saker ni kan innan och som jag nämnde även förra föreläsningen där vi pratar om komplexa tal. Ibland så tar jag ämnen som jag förutsätter när ni kan för att se till att vi har samma kontext och syntax för det och sen så går vi vidare till att faktiskt försöka implementera det också. Så om vi börjar uppe till höger så tänkte jag fylla i den här tabellen med sanningsvärden. Och, Tanken med en sån här sanningstabell då är att man fyller i alla möjliga värden på variablerna, namnen a och b. Så vi kan antingen ha false, false eller de andra fyra kombinationerna, de andra tre kombinationerna true, false och true, true. Så det är de varianter som finns. Skulle det vara tre variabler skulle det bli åtta varianter och fyra skulle det bli 16. Så att det blir ganska ohanterliga tabeller om det är många variabler involverade. Så det är lite mer av en ska säga, teoretisk konstruktion än praktisk. Vill man att datorn ska bevisa de här sakerna så, så går det att göra det effektivare än så här. Men för att få förståelse så är det bra att kunna fylla i en sån här tabell. Så under operatorn i mitten, alltså i den här kolumnen oj nu har jag jag har fel verktyg. Jag skulle göra sådär. Under kolumnen i mitten skriver man då värdet av operatorn applicerad på sina två argument. Så här är det en infix-operator medför att och den appliceras på två logiska värden. Det vänstra och det högra. Och i varje av fallen får man fylla i vad resultatet blir. Då. Så den första raden markerar vad falskt medför falskt. har för sanningsvärde. Och om vi börjar i botten istället, alltså sant medför sant, så är det i alla fall enkelt och tydligt vad det ska bli. Sant medför. Om, om A är sant så är B sann. Det är ett sant påstående. Och tar vi steget upp från den och frågar oss om A är sann och B är falsk, ja, då medför ju inte A och B då har vi ett motexempel så det är någonting som är falskt här. Men vad är det som händer om a är falsk? Vad Är det någon som har något förslag på vad som ska stå i de två övre rutorna i mitten? T har vi förslag på här. Det tycker jag låter vettigt. Så Det är alltså om a är sant så är B är sant. Sanningsvärdet av hela det uttrycket är direkt sant ifall man har inte uppfyllt förvillkoret. Om A inte är uppfyllt då spelar det ingen roll vad B är. Så vi har alltså tre möjliga fall av fyra i den här tabellen som blir true. True, true, false, true. Det är på något sätt det sammanfattande resultatet av den här implikationen. Okej, okay. då vet vi hur just implikationen fungerar och då är det frågan om vi går till den vänstra sidan, hur vi kan fylla i sanningstabellen här. Och jag börjar med att fylla i FALS, FALS och motsvarande här. Och jag har inte något förifyllt papper så jag får faktiskt tåla mig den tiden. Så nu har vi alltså eh, kopierat över, kan man väl säga, de värdena som fanns i den tabellen, fast hit. Och då kan man tänka sig syntaxträdet för P4. Det har ett, eh, jag kan rita det här i mitten kanske, det har en, en pil längst upp. Oj. Och sen har den två grenar som är AND, A. Ja. Oj, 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 vad jag skriver som en kråka just nu. A. Ja. Så och så har vi b a. Okej, okay, det ska vara ett, ett och-tecken där också. Kanske jag ska skriva de där två som som och istället för det ska bli synligare. Så ett, ett och-tecken. Ah, fantastiskt! Så. Och och och, och så streck ner. Alltså syntax har implikationen på toppen och sen har den två och, ett till vänster och ett till höger. Och Som ni ser i tabellen så kan jag alltså skriva och antingen med och tecken eller med en sån här hatt. Okej, okay, så till vänster om vi försöker fylla i sanningstabellen så A och B är sann om och endast om båda är sanna. Så vi har ett sant värde längst ner. Och Vi har false i alla övriga rutor. Och bara för att vi byter plats på BA här så förändras ingenting. Vi har fortfarande sant längst ner och så falskt i alla övriga rutor. Så nu har vi beräknat de två deluttrycken som finns här och här. Och då är det sista kvarvarande att beräkna implikationens sanningsvärde. Och då behöver vi inte titta på den första tredje, femte och sjunde kolumnen utan det räcker att titta på kolumn två. Om vi nu numrerar de här 1, 3, 5, 7. Utan det räcker att titta på 2 och 4. För de tillsammans helt berämmer, bestämmer värdet på kolumn 1, 2, 3, sorry, 2 och 6. Och Så 5, 6, 7, 2 och 6 tillsammans bestämmer kolumn 4. Så vi vet att implikationen har vi en tabell för här till, till höger. Och eh, sanningsvärdet här ifall vi har falskt och falskt. Då har vi den första raden från den tabellen. Vilket är sant. Så vi har alltså true. Och det har vi faktiskt här i tre exemplar. Alla de tre så är det värdet i kolumn 2 och 6 är false, false. Och sen är sista kolumnen då är det värdet vi ska leta upp här borta på när det är true och true. Och då ska vi få true där i mitten. Vilket gör att vi kan fylla i det sista steget i våran tabell som true. Och om vi nu konstaterar vad vi har fått så har vi resultatet av det här P4. Det är alltså att vad vi än ger A och B för sanningsvärden så får vi alltid en sanning ut. Så Det betyder att P4 är en så kallad tautologi, ett uttryck som är universellt sant. Det kan alltså förenklas. Hela det här uttrycket kan förenklas till true. Vi behöver inte veta vad A och B är oberoende vad vi petar in. Sant eller falskt. I vilken kombination som helst får vi ändå bara sant ut. Och Det är förstås väldigt smidigt när man har ett uttryck som är av den formen. Att man alltid kan eh, förenkla bort det uttrycket. Rent algebraiskt, om vi skulle ha ett stort uttryck med det här i någonstans så kunde vi förenkla bort den biten och få en sanningsvärde. Och när jag pratar om förenkla bort här, det är alltså samma typ av förenklingar som man gör med eh, vanliga reella tal och, och de, numeriska förenklingar som x plus 0 är lika med x och x gånger 0 är lika med 0 och sådana saker. Om man tänker på motsvarande sätt, är det någon som har något förslag på hur vi kan förenkla uttryck P1 här uppe? Vad är det för sanningsvärde där? FALSE har vi ett förslag på. Okay, så Det ska alltså vara sanningsvärdet om A och icke A. Ja, om A är sant så är icke A falskt och då blir och falskt och om det är tvärtom så blir det också falskt. Så helt korrekt. Hur vi än vänder och vrider på oss så kommer det att bli false som resultat där i den här satslogiken. Och då är frågan, nästa uttryck, kan vi förenkla det på något sätt? True, yes. Så det är faktiskt så att tre av de här fyra uttrycken P1 till P4 är tautologier. Trots att det finns variabler i dem så är de inte varierande, där sanningsvärde är bestämt en gång för alla eh, oberoende vad variablerna ger. Det enda kvar som är, liksom, har ett intressant innehåll egentligen där det är det P3 och den har vi ju gett sanningstabellen här till det höger redan. Okej, okay. så det var lite grann repetition och tankar här om formen för eh, satslogik i den enklaste formen och då går vi av till nästa slide. Vi om trycka på knapp. Yes. Så om vi nu vill implementera det här så behöver vi en så kallad abstrakt syntax för de här uttrycken. Och jag har skrivit här till vänster ett försök att skriva abstrakt syntaxversioner av p P4. Så ni ser att jag använder operatorer, AND, OR och IMPLIES och jag använder en konstruerare name och en vanlig textsträng för att representera de här variabelnamnen. Jag gör en liten förenklat uttryck på P4. Jag ser Det står AND AB vilket ser väldigt snarlikt ut den här strukturen ovanför. Men A och B här är haskelvariabler som är definierade som syntaxträd. Nämligen name, citat a, och name, citat b. Men det är alltså en kodning av de här, förutsatt att vi har en datatyp som vi kallar för propp. Den har jag klistrat in här på högersidan. Jag ska nämna att de här snuttarna med text här, de är tagna rakt ur kursboken. Så att i kapitel 2 kan ni hitta identiskt de här bitarna. Jag har bara gjort en skärmdump och klistrat in dem i, i Jamboard. Så vi har alltså en datatypsdefinition, datatypen propp. Den har ett antal olika konstruerare. Det är dels en konstantkonstruerare som kan bädda in false och true. Precis som vi förut hade konstanter som var heltal eller reella tal. Heltal i fallet med enkla uttryck och sen reella tal när vi bäddade in dem som komplexa. Den är inte rekursiv, det är liksom basfallet. Vi har också längst ner konstruerar en name. Nu kanske ser konstigt ut, det står name name här. Men det första name är den konstruerarens namn. Och det andra name är typens namn. och Typens namn, name, här har vi definierat som varande string. Så att det skulle kunna stå direkt name string i datatypsdeklarationen men jag väljer att istället skriva name name för att ha en namndatatyp tillgänglig senare. Okej, okay. och mycket av den här kursen som man kanske faktiskt också kan se längst ner på sidan är funktioner från syntax till semantik. Vi har syntaxen till vänster och semantiken till höger. Precis som att vi har Syntax till semantik mer allmänt. Så att, eh, vi behöver även här kunna skriva en, en evaluator, alltså en funktion, EVAL, som går från en proposition till ett semantiskt värde. Och, eh, första tanken här kanske kan vara att vi tycker att vi ska kunna producera ett sanningsvärde, en boolien. Jag skriver B för bool här som, för korthets skull. Men ni kanske genast inser att det kommer att bli vissa problem i definitionen. Är det någon som har förslag på vad som kan bli problem? Är det någon av konstruerarna i den här datatypen som kommer att bli svår att översätta till ett enda sanningsvärde? Förslaget här är konstrueraren name. För att om vi vill, och då kommer jag skriva bara den konstrueraren här, om vi vill skriva Eval av name N är lika med... Ja, vad ska vi fylla i? Vi har liksom ingenting i vår hand annat än en textsträng N. Och textsträng, sanningsvärdet av den kan inte vara så lätt att avgöra. Så precis som vi hade förra veckan så behöver vi ha någonting mer för att kunna, ange, för att kunna beräkna semantiken här. Då. Jag väljer att rensa en liten plats här borta. Vi behöver en tabell. En tabell som översätter namn till Bol Så att, Låt oss nöja oss med, först med att skriva bara Tab som är tabell. Och sen när vi har fått den tabellen i vår hand. Då bör vi kunna skapa en bool. Det betyder också att den här definitionen har en tabell. Vi kallar den bara för T här. Så det är frågan vad kan, vi ge för värd, vad kan vi ge för definition av typen tab? Så Jag skriver här lite längre upp. Type, tab, lika med. Någon som har något förslag på vad vi skulle kunna ha för typ signatur för tab? Inte typ signatur, typ definition? Ja, här har vi i chatten ett förslag, name till bool. Jag skriver det här bara som name till B för att få plats. Så om vi har en sån funktion i vår hand så betyder det att var t här nere är en funktion som tar ett namn till en bool. Vi har ett namn. Så vad betyder det då att vi kan göra till högerledet? Vad kan vi fylla i för att få fram en bool när vi har en tabell och ett namn? Tn, yes jag går snabbt på här. Applicera funktionen t på värdet av variabeln än. Så att här har vi då sagt egentligen att semantiken, nu ska vi försöka hitta en annan färg. Grönt verkar vara bra. Semantikens typ är en funktion från en sanningsvärdens tabell till ett sanningsvärde. Om vi har en funktion som översätter namnen till bool, då kan vi översätta hela propp till bool. Så att semantiken här, Den semantiska typen här är en funktionstyp från tab till B. Dessutom en högre ordningens funktionstyp. Om man skriver ut tab så är den i sin tur name till B. Det kanske är värt att skriva ut faktiskt explicit. Det här är alltså lika med name till bool till Bool. Och det är inte samma sak som en tvåargumentsfunktion från, name till bool, från en name och en bool till en bool. Utan det här verkligen tar en funktion som första argument och ger en bool ut. Okej, okay. resten av kombinatorerna här kan vi ta lite senare i ett emacs fönster Men det här är alltså semantiken för en proposition som syntax är en funktion som översätter en en namntabell, en värdestabell för namnen till ett enda bostvärde. Okej, okay, då tar vi nästa sida. <hör> nu tänkte jag prata lite grann om bevis istället. Och Det här är lite intressant för att eh, nu skriver jag ett kolon här istället för två kolon men man kan ändå känna igen sig från Haskell att man har värden av typer. Alltså tre av typen int. Eh, Heja av typen String och så vidare. Så här kommer jag tolka det här kolonet av en, på ett annat sätt som varande bevis för. Så att lilla a är ett bevis av stora a. Så Jag kommer att föreställa mig att stora a här är ett, en sats, en, ett logiskt uttryck, enligt syntaxen vi hade på förra sidan. Och Varför gör jag det? Jo för att det finns en, en väldigt trevlig korrespondens, uh, the Curry som Morphism mellan eh, typer och logik och mellan på ena sidan då, och mellan program och bevis på andra sidan. Så att när man lär sig om grundläggande typer i Haskell så kan man också se det som att man lär sig om eh, satser och sen bevis för de satserna. Men om vi inte bryr oss så mycket om Haskell här utan bara rent eh, liksom logiskt försöker bygga upp vad det är för slags regler vi kan använda så har vi alltså ett exempel på en inferensregel, AND intro, här på vänstersidan. Den inferensregeln har ett streck och det som är nedanför är sant om det som ovanför är sant. Så om, a, om lilla a är ett bevis av stora a och lilla b är ett bevis av stora b, då är paret av a och b ett bevis av a och b. Det här är alltså A och B och det här är paret. Så det här är alltså ett sätt att ge en syntax åt den här egenskapen som man vet att för att bevisa en, någonting med och i så behöver man två bevis. Man behöver bevis både för den vänstra komponenten och den högra komponenten. Och Då kan man lika gärna kombinera ihop dem till ett par. Så när vi pratar om datatypen par så kan man också se det som ett sätt att registrera bevis för eh, satser som har ett ä, och i sig. Okej, okay. den eh, motsatsen då eller vad den, den eh, duala operationen ELLER. Så jag kanske ska fylla i här så att man kommer ihåg för jag vet att när man inte är van så, så kommer man kanske inte ihåg att den här är ELLER och det här är OCH. Det här är alltså och den här skrivs med streck ibland bara. Så för att bevisa A eller B så räcker det att bevisa antingen A eller B. Ordet eller verkligen återkommer där. Och där finns det två separata regler. En som jag kallar för OR intro left och en som jag kallar för OR intro right. Och här finns också en Motsvarande, okej okay, nu är det någon som har problem med ljudet står det knastrar ljudet för er också eller bara för mig. Okej, okay, så det verkar som det funkar för en del andra i alla fall. Jag hoppas att det inte är på min sida. Um, okej, okay, ja, jag fortsätter. Så Left A är ett värde av datatypen either. och Right B är också ett värde så vi har alltså left A här och vi har right B här. Så det är alltså två, de två möjliga sorternas värden av datatypen either som jag har lagt upp här uppe. Så Datatypen either är fördefinierad i Haskell. Men det finns också nu sen i helgen en video på nätet. Det är Extra Lecture on Haskell del 3 när jag definierar either-typen och ger några exempel på den. Så vi har här då exempel på användningen i bevissystemet. Att om vi vill bevisa att A eller B gäller så kan vi antingen bevisa det genom att bevisa A och säga Left A är ett bevis. Eller kan vi bevisa B och säga att Right B är ett bevis. Så att Det är då tre stycken introduktionsregler. För AND, för OR på vänster sidan och för OR på höger sidan Man kan bygga vidare på det här. Och vi kommer att gå en slide framåt. Ska vi se om jag kan göra det på skärmen också. Så. Jag fortsätter här med idén då att A är ett bevis av stora A om, a har, om det står A kolon A. Så först på vänster hand så har jag här fyllt i två till regler, logiska regler. Och Det är hur man, om man vet att A och B är sant, kommer fram till att A är sant. Och Eftersom jag sagt att ett bevis av en och-sats är ett par så har vi fördefinierat i Haskell två funktioner. En som heter first och en som heter second som stavas utan vokaler. och och de två funktionerna kan då användas för att representera beviset av A om vi redan vet att A och B är sant. Och motsvarande beviset av B då, om vi vet att A och B är sant. Så vi kan konstruera ett par här uppe och vi kan plocka isär ett par. Det betyder också då på logiksidan att vi kan bevisa en oxats eller vi kan från en oxats bevisa någonting annat. Vi har liknande regler fast en lite mer komplicerad variant på årssidan. Det är den här större regeln som jag har skrivit ut här. Så vad Den säger är att om lilla e är ett bevis av att antingen a eller b är sant och vi vill bevisa någon c, någon sats c. Då behöver vi ha två implikationer. Vi behöver ha f som visar varför a medför c. Och Vi behöver ha g som visar varför b medför c. För om det är så att både a var för sig och b medför c, ja då kan vi ju sluta oss till att c gäller. Om vi vet a eller b. Så även om vi i förväg inte vet vilken av a eller b som är sann så om vi har både f och g i vår hand så kommer vi definitivt kunna få fram ett c. Så eftersom vi nu gör, använder den här likheten mellan program och bevis så har jag alltså skrivit här ett litet program, ORELIM, med tre argument E, F och G. Och hävdat att det är nu ett bevis av C. Och Idén på den här sliden är att försöka implementera ORELIM. Vi vill alltså skriva en Haskelliknande funktion eller en logikfunktion här som givet tre sådana argument producerar ett värde av typ C. Och, eh, jag har skrivit de, det första steget i den här mönstermatchningen här nedanför. Som två fallen vi behöver hantera är ORELIM av left eller ORLIM av right. Men likhetstecknet står lite för tidigt. Vi behöver faktiskt kunna ta in två argument till. Så jag suddar lite här. Vi har ju nämligen två värden. Eller två variabler. Variabler f och g. Så att när vi är all anropas kommer den antingen att få left eller right som första värde. Och Då är det frågan, hur ska vi bete oss för att få fram ett värde av typ C? Ifall vi har f och g här. Och Nu är det en sak jag inte har förklarat. Så jag sa att ett bevis av en och-sats är ett par och ett bevis av en årsats är en either. Men hur ser ett bevis av en implikation ut? Så när jag säger att F har typen A medför B, vad betyder det då? Och det smidiga är att pilens eh, interpretation är vanlig funktionspil. Så att det här kan man lika gärna tänka sig som att p är en funktion från bevis av a till bevis av b. Så att om jag har ett bevis i min hand så ska f kunna transformera det beviset till ett bevis av b istället. Och det betyder att jag kan verkligen tolka den här definitionen som är vanligt funktionellt liknande program. Så jag har alltså en funktion f och vi vet i dess, enligt dess typdeklaration här att f har, kan ses som en funktion från a till c. Och då är det frågan om det är någon som har ett förslag på vad vi kan skriva på högerledet av den första raden här. Ja, Vi har ett förslag här på F av A. Jag ska byta penna igen till svart. Så F är en funktion från A till C. A är ett bevis av stora A. Och som sagt, vår interpretation här är att F tar ett bevis av stora A till ett bevis av stora C. Och vi söker efter ett bevis av stora C. Så det här är beviset av stora C i fallet att vi har den vänstra fallet i år. Så att om vi har en left, då betyder det att A är sann och då använder vi F. Och då kanske ni också ganska snabbt kan gissa vad vi ska skriva i den andra rutan. G av B, precis. Så vi har alltså implementerat en funktion, ORLIM, som givet ett bevis för A eller B ett bevis för att A medför C och ett bevis för att B medför C räknar ut ett bevis för C genom att antingen använda F eller G beroende på vilket av de två fallen vi har. Så att Man kan alltså se en hel del av grundläggande funktionell programmering som också att programmera eller bevisa satser och att få egenskaper att medföra varandra och beräknas. Och Det finns några övningar på det också i det här kapitlet. Så det är lite skoj. Okej, okay. vi kommer att prata mer efter paus, men jag hinner med lite grann mängdlära innan paus. Så orsaken jag pratar om mängdlära här är huvudsakligen att det är ett exempel på ett ställe där logik används och ett exempel på en matematisk domän. Sorry, nu måste jag gå vidare på skärmen också. Så, Ett exempel på en matematisk domän som, ja, vad ska vi säga, den används som ett fundament för en hel del matematik. Man ibland så säger man att all matematik kan översättas till mängdlära. Och även om det kanske inte är ett smidigt sätt att göra det på samma sätt som det inte är smidigt att sitta och skriva maskinkod för programmering, man vill gärna ha ett språk, så är det ju väldigt intressant att veta att man kan översätta hela vägen ner till maskinkod för programmering och hela vägen ner till mängdlära. Ren mängdlära, Pure Set Theory i det här fallet. Och den andra skälet att ta upp det här är att första labben som ska in på tisdag nästa vecka är, som sju dagar, är just den här domänen som är som exempel. Ren mängdlära, Pure Set Theory. Så därför tänkte jag introducera några av de här och exemplifiera lite av det här under dagens föreläsning. Så Här försöker jag separera med ett streck i mitten eh, syntaxen på vänster sidan från lite semantik på höger sidan. Så syntaxen är sånt som man skulle kunna skriva som en datatyp i Haskell. Jag har sagt datatypens namn som M för mängd. Det kanske skulle vara ett annat namn om den hade varit på engelska den här föreläsningen. Och på högersidan försöker jag ha olika typer av exempel på notation för just enkla mängdlära. Och det som ungefär med komplexa tal, jag förutsätter att ni kan mängdlära. Ni är inte överraskade om jag talar om att det finns en operation som heter union eller snitt. Men vi försöker gå lite mer in på den syntaktiska och semantiska biten här för att se om, vad vi kan lära oss av det. <kör> Okej, okay, så att Exemplet eh, Empty här då är ju den tomma mängden. Så att Det finns en, två olika exempel på notation här för den tomma mängden och syntax för den på vänster sida. Så en eh, nolla med ett streck över eller två sådana här klamrar utan någonting emellan. Det är alltså den tomma mängden. Och Det är det enda sättet, den enda mängd som man från början vet att den finns i såna här grundläggande mängdlära. Sen finns det en konstruktion till som jag kallar för Sing här som är i Singleton. Som skapar en mängd med exakt ett element från vilken annan mängd som helst. Notera att det är lite ovant kanske att den går från m till m här. Men det här är alltså vad ska vi kalla det? Det är ren mängdlära och man kan också kalla det för otypad mängdlära. Det är inte så att jag har en mängd av heltal, en mängd av strängar, en mängd av smaker. Utan jag har en mängd av mängder. Det är alltså mängder hela vägen. Det finns bara mängder. Det finns en, en väldigt konstig domän här då, som alltså mängder hela vägen ner. Så, I det här fallet, syntaxen på högersidan för detta är startklammer och sen då en, ett enda värde, X. Så vad en X är, så är startklammer X slutklammer mängden med bara ett enda element och det som kallas X. Och den här mängden, om vi nu pratar om den, den är inte samma som den tomma mängden. Det är en av de få egenskaper vi vet om den. Och den har exakt ett element i sig. Så notera att även om x här skulle vara den tomma mängden så är inte sing av empty tom. Sing är alltid en mängd med ett element. Okej, okay. tredje exemplet är Union. Om jag nu fortsätter att ändra färger så kanske jag kan ta en röd här då. Vi har A Union B och en operator i den här syntaxen då, som tar två mängder och ger en ny mängd. Och ja, ni vet ju vad, vad unionen är tänkt att göra. Ett, ett värde är med i unionen om det är med antingen i den vänstra eller den, eller den första eller den andra. Medans, så den, den är ungefär som eller i logiken. Medans snittet, nu har jag kanske en färg kvar här, uh, A snitt B är ju då dess värden är de som är med i båda mängderna. Och Vi kommer alldeles strax, fast efter paus, att öva oss på att försöka konstruera några värden givet bara dessa fyra operatorer. Egentligen givet bara de tre första, Empty, Sing och Union. Så ni kanske kan skissa lite grann på papper själva och försöka se kan ni lyckas skapa en mängd med ett, två, tre element. Ja, kan ni skapa flera olika mängder med ett element eller med två element? För det är inte helt trivialt att veta hur man ska börja i det här fallet. Men det tar vi som sagt efter paus så att kvart över två. Tack!